Den här filmen är en fortsättning om opioider, där den förra filmen var mer teoretisk och tanken är att den här filmen ska bli mer praktiskt orienterad. Opioider är en väldigt stor läkemedelsgrupp med varierande egenskaper, som vi använder i väldigt varierande sammanhang. Vi kan dela in det på väldigt snabba och väldigt långsamma förlopp. Ett exempel på när det behöver gå snabbt är under operationer, där graden av smärtstimuli kan variera väldigt mycket beroende på var man befinner sig i det operativa förloppet. Eller till exempel en reponering av ett brock där man har en kort och väldigt intensiv smärtstimuli, men när brocket har hoppat tillbaka så gör det inte speciellt ont längre. Under de här omständigheterna så vill man använda sig av läkemedel som går snabbt in och går snabbt ut. Det vill säga att de är titrerbara. Vår tidshorisont i de här sammanhangen är alltså från en minut till någon timme. På andra sidan av spektrat kan vi tänka oss malign smärta som beroende på sjukdomsförloppet kan vara i månader och år. Ett annat exempel på långvarig smärta där vi kan tänka oss att använda opioider är kotkompressioner hos väldigt gamla där det inte finns några operativa möjligheter att avlasta smärtan. Kronisk ryggverk kan också vara väldigt smärtsam och långdragen, men man ska vara väldigt försiktig med att behandla kroniska smärttillstånd som inte är maligna med opioider, för beroendepotentialet är väldigt stort. Med de maligna smärtorna så siktar man efter att hitta en jämn dos som patienten vänjer sig vid. Sen kan den behöva höjas över tid och det finns egentligen ingen övre gräns på hur stora doser den här patientgruppen kan få. Någonstans i mitten på det här spektrat så har vi akut smärta. Och då tänker jag på en tidshorisont på någon timme till några veckor. Och här finns det hur många exempel som helst med postoperativ smärta, eller trauma, eller egentligen vilket tillstånd som helst som passerar genom sjukvården. Det är väldigt vanligt att vi använder opioider som en form av kortvarig, väldigt kraftig smärtstillning. Vid akut smärta så gäller det att ge en dos och sedan utvärdera den. Och för att göra det måste man veta vad anslagstiden är. Och det är en kombination av vilket preparat använder man och i vilken beredningsform. När man sedan uppnått en adekvat smärtstillning både i en akut smärtsituation eller i en kronisk smärtsituation så måste patienterna ha en vid behovsdos. En tumregel är att det ska vara ungefär en sjättedel av den ordinarie dygnsdosen. Om man till exempel har genomgått en höftoperation och är adekvat smärtstillad med 20 mg Oxycontin om dagen när man ligger och vilar så kan man behöva ha 4 mg snabbverkande för att tolerera när sjukgymnasterna kommer för mobilisering eller om man ska hoppa i duschen. Nu ska jag gå igenom några exempel på de vanligaste opioiderna vi använder och jag börjar med de snabbaste. Fentanyl är en väldigt potent opioid som vi använder mycket av inne på operation den har en anslagstid på ungefär 5 minuter tills den når sin maxeffekt. effektdurationen ligger någonstans mellan en halv till en timme beroende på omständigheter. Alfentanil är något snabbare. Den har en effekt som kickar in på ungefär 3 minuter. Och Sen är effektdurationen kortare, i storleksordningen en kvart till 20 minuter. Den vanligaste bredningsformen vi använder är intravenöst, men det finns även att få som nässpray eller munspray som akut till exempel på akuten eller på olycksplatser. Den allra snabbaste av våra opioider är remifentanilen. Och den har en anslagstid på bara 30 sekunder. Den har också en annan unik egenskap, nämligen att den bryts ner momentant i blodet samtidigt som den är extremt potent. Detta innebär att den lämpar sig väldigt väl för att ge med infusionspump. Eftersom en given enhet bara snurrar runt i blodet några minuter innan den bryts ner av ospecifika esteraser, så innebär det att graden av smärtstillning korrelerar väldigt väl till infusionstakten, vilket gör att det är extremt titrerbart. Samtidigt som nästan all effekt har gått ut efter 10 minuter om man stänger av den. Detta gör att kombinationen remifentanil och det snabbverkande sömnmedlet Propofol används som basen i total intravenös anestesi. Alla de här läkemedlen i de här beredningsformerna och i det här sammanhanget är extremt andningsdeprimerande. Därför är de i princip uteslutande läkemedel som används av anestesiologisk personal eller i sammanhang där man har extremt god kontroll över både andning och luftväg. Alltså om man sprutar en dos av de här läkemedlen, då måste man vara beredd att ta över patientens andning och säkra luftvägen. Den här risken för andningsdepression och att tappa luftvägen finns med alla opioider, men smärta finns i många sammanhang inom sjukvården och då har vi andra preparat och andra beredningsformer som är lämpligare. Det klassiska läkemedlet är morfin. Men på sina håll i Sverige så har vi också en tradition av att använda Ketobemidon eller Ketogan som vi nästan alltid kallar det för. De är ungefär ekvipotenta och sprutar man dem intravenöst så har de en anslagstid på ungefär 15 minuter. Även om det kanske börjar snurra i huvudet på patienterna ganska omgående. Det kan vara bra att tänka på om man är nere på ortopedakuten och ska dra rätt en axel. Ge en dos intravenöst och sen lämna dem övervakade samtidigt som man går och dricker en kopp kaffe eller pysslar med någonting annat. Och kom sen tillbaks när du förväntar dig att du har nått maxeffekt av den dosen. Alternativet att spruta 5 milligram i taget och vänta någon minut mellan varje tills det går bra att dra av axeln, kanske innebär att axeln hamnar på rätt ställe men sen upphör ju också smärtan. Om man sen lämnar patienten när maxeffekten av de kumulativa doserna kommer 15-20 minuter senare, då kanske patienten slutar andas samtidigt som personalen har gått vidare för att ta hand om andra patienter. Jag tycker det är ett bra exempel på varför det är nyttigt att kunna farmakokinetiken för de här preparaten. Hur länge de här doserna har effekt beror sen på en antal olika faktorer, men det rör sig i regel om ett par timmar. Ett annat läkemedel som används mycket är oxykodon. där en av fördelarna är att det inte har några aktiva metaboliter. Och Jämfört med morfin så lämpar det sig mycket bättre till äldre patienter. I intravenös och subkutan beredning så är det en aning potentare än morfin, milligram för milligram. Men i tablettform så är det mer potent på grund av högre biotillgänglighet. Och där är en tumregel att 20 mg oxikodon är lika med 30 mg morfin. Det är också viktigt att ha koll på skillnaden mellan subkutan och intravenös administrering, där en subkutan dos ligger under huden som en liten depå och alltså får ett långsammare anslag på kanske någon timme innan den når maxeffekt men som sen kan laka ut under längre tid och ge en längre smärtstillning. Det här kanske är användbart på en del avdelningar där det inte är så personaltätt, men det lämpar sig sämre för att bryta akuta smärttillstånd. När man ska behandla smärta under längre tid, antingen om det är under en veckas konvalescens efter en större bukkirurgi, eller smärtor från en metastaserad cancer, så använder vi slow release beredningsformer, eller depåpreparat. Det kan vara till exempel piller som är gjorda för att släppa ifrån sig den aktiva substansen långsamt, till exempel oxykodonpreparatet Oxycontin, eller morfinpreparatet Dolcontin. Men långvarig smärta kan även behandlas med smärtplåster, som är skapta för att släppa ifrån sig en potent opioid i en viss takt per timme. Det sista jag ska säga om opioider handlar om biverkningar. Jag har redan pratat om andningsdepression och det kan vara lömskt och komma ganska lång tid efter att patienten har fått de här preparaten. Så arbetar man i en miljö där det används opioider, då måste man vara beredd på akut luftvägshantering. Och det kan vara något så enkelt som haklyft eller framstupa sidoläge. Och man ska veta hur man använder motgiftet Naloxon. En annan viktig biverkan är förstoppning. Opioider får tarmarna att stanna upp och behandlar man i mer än ett dygn så ska man nästan alltid förskriva någon form av tarmreglerande medel. Den sista saken jag har tänkt ta upp är tillvänning. I princip alla människor vänjer sig vid dosen av opioid som de står på och att sen plötsligt sätta ut det ger otroligt obehagliga utsättningssymptom. Alltså måste dosen sänkas strukturerat och över ganska lång tid. Och ju längre patienten har stått på preparatet ju längre blir denna uttrappningstid. Jag hoppas den här filmen har gett en bra första överblick över opioider som är ett gigantiskt område egentligen. Det viktigaste budskapet tycker jag ändå är, att ha koll på tiderna och vad du kan förvänta dig från de olika preparaten och de olika beredningsformerna med speciell fokus på utsatta patientgrupper som gamla, gravt sjuka eller missbrukare. Ytterligare filmer finns på internetanestesi.se